Escrever ya. ¿Dónde estás? Soy Harvey Odar. Somnisir yo Harvey. Vi kan göra så här. Den här egentligen ingenting att göra med den här A har ingenting att göra med nämnare. Därför att den här blir 1. Den här blir 1. Så har du 1 kvar där. Okej? Så om jag ska multiplicera in dem nu istället så har jag 9x. Subtraherar med x upphöjt till 2. Och sen den här då. Multiplicera in. Så har jag negativ 6x. Addera med 2x upphöjt till 2. Är lika med vad som har hänt med den här nu. Då har vi bara 1 gånger 1 där och 1 gånger 1. Det blir bara 1 där. Addera med x upphöjt till 2. Okej, jag hoppas att ni förstod den här delen. Varför blev det 1? Okej. Någon kom. Där nu. Okej. Vi samlar allihopa. Så har vi 3x. Addera med x upphöjt till 2. Som ni ser här kanske. Den och den. Blir det 1 bara kvar. Är lika med 1 addera med x upphöjt till 2. Så om vi sätter i båda led med x upphöjt till 2. Den är 0. Den där är 0. Så har vi 3x är lika med 1. Dividerar vi båda led med 3. Så har vi x är lika med 1 tredjedel. Okej. Nästa. Här så har vi 2. Så om vi mgn som är 2. Så om vi multiplicerar 2 till b här nu då. Alla. Så har vi 5. Subtraherar med 1 genom 3x. Nej, 1 minus 3x genom 2. Är lika med 4 upphöjt till 0. Addera med x upphöjt till 1. Okej. Så har vi 2 multiplicerar med 5. Subtraherar med 2 multiplicerar med parentes 1 genom 3x. Ah, förlåt. 1 minus 3x. Förlåt, förlåt. Okej. Är lika med 4 upphöjt till 0. Det har jag förklarat i en av mina videor. Det ska vara 1 där. Så 2 multiplicerar med 1. Den här är 1. Och sen vi har ju x upphöjt till 1, säger den. När den säger x upphöjt till 1, det är exakt samma som plus där. Det är exakt samma som x. Okej? Okay? Så om ni ser x där, det är exakt samma att säga 1, x upphöjt till 1 genom 1. De är, man kan omvandla allting till x. Okej? Okay? Så har vi 10. Den här blir 1. Så har vi negativ före. Så har vi minus 1 plus 3x är lika med 2 plus 2x. Då har vi 9 plus 3x är lika med 2 addera med 2x. Då har vi minus 2x där. Minus 2x. Men vi har också minus 9 där. Minus 9. Så den här är 0, den där är 0. Så har vi x på vänster led. Och sen har vi negativ 7 på höger led.